Okej, okay. Den här videon kommer att handla om ett verktyg som heter Voyant Tools. Så om man går till voyanttools.org så kommer man till en ruta så här. Och vad man kan göra är att man antingen lägger in en länk här, en URL till en hemsida som man vill analysera. Eller så kan man ladda upp en fil. Och Voyant Tools är ett slags sätt att analysera texter med hjälp av några olika statistiska verktyg och visualiseringsverktyg. Och den här gången ska jag ladda upp en fil och filen som jag laddar upp är en del av kurslitteraturen, riktlinjer i sociala medier för e-delegationen. Jag klickar på den och då laddas den här texten upp. Och det här är en text på svenska och det gör att man måste göra ytterligare en liten inställning i det här programmet så att den ska förstå svenska språket. Som man kan se i det här ordmolnet till vänster så är det ganska obegripligt eftersom det är fullt av som och om, att, kan och så vidare. Ord som egentligen inte har någon direkt betydelse eller mening i det svenska språket annat än som grammatiska ord. Så då klickar man på den här Define options for this tool. Och då får man upp en liten meny som handlar om stoppord. Och istället för autodetect så väljer vi Swedish. Och sedan klickar man confirm. Och då arbetar det här programmet lite grann. Och man ser att de här betydelselösa orden försvann ganska snabbt. Och vi får istället fram ord som är mycket mer beskrivande för den här texten som helhet. I mitten så har man texten som är extraherad från PDF-filen och det är klart att det finns då ganska mycket såna här punkter och en del skräptexter får man ha i åtanke när man analyserar på det här sättet. Ordmolnet här på vänster sida kan man skapa, man kan lägga in flera ord och då ser man också här då hur till exempel myndigheten och sociala och medier framträder. Och på den här högra sidan så finns det en slags frekvensanalys utav orden så som de, hur ofta de förekommer i texten. Och texten har sin början här på ettan och slutet på tian och det här är en ganska godtycklig skala. Vad man kan göra här är att vi kan ta bort några av de här orden som redan finns här och så kan vi själva välja vad vi tycker är ett viktigt ord. Så vi kan skriva in ett ord här som till exempel handlingar. Och ja, det var redan, fanns redan här. Men vi kan också stoppa in ytterligare ett ord här, till exempel information. Och så laddar den här. Ibland tar det lite tid eftersom den måste processa och räkna orden i. Och ju större texter som man har här desto mera längre tid kan det ta. Här ser man då till exempel att ordet information förekommer 3 gånger i det första stycket och 6 gånger i det andra stycket. Och framförallt mot slutet av den här texten så dyker information upp många gånger. Ett ord som informationssäkerhet, det finns bara 4 gånger och man kan då ganska snabbt hitta det som att det är här i början vid tredje punkten ungefär i texten. Så det är ett sätt att leta sig fram efter var någonstans de här orden dyker upp i texten. Det finns också en slags räknare här. Sociala, myndigheter och medier, de 3 vanligaste orden. Och man kan också se här var någonstans de dyker upp. Här nere till höger så har vi någonting som lingvister kallar för keywords in context. Och det man kan göra här är att man kan ta bort de här orden som finns här nu. Och det gör man genom att klicka här på dokumentet och sedan så väljer vi in ett annat ord här, till exempel myndigheten. Och keywords in context är ett sätt att läsa ut
var någonstans, i vilket sammanhang, vilka ord som kommer före ett visst begrepp och vilka ord som kommer efter ett visst begrepp. Och nu så börjar den då, oj, nu blev det något fel här, lite oklart vad det var. Så i mitten här nu så har vi begreppet, eller termen myndighet. Och här har man vad som finns till vänster om ordet myndighet och här har man vad som har till höger. Och då kan man till exempel se här, avgränsad elektronisk anslagstavla angående myndigheten. Situationen är emellertid normalt en annan. Myndigheten vill genomföra nya medier. Vår bedömning är att myndigheten sannolikt är ansvarig enligt lagen. Så det här är ett sätt att förstå hur och leta sig fram till olika ordsammanhang. Och man kan byta ut de här orden och vi kan ta till exempel medier, ordet medier. Som vi slår in här. Lite oklart vad det här är för typ av felmeddelande, men det ska inte spela någon roll. Så då får vi ett annat ordsammanhang här. Behöver göras för att omfatta alla medier, sociala medier. Sociala, här ser man ett litet fel som har hänt när man har hämtat texten från pdf-er. Så det måste man också ha i åtanke här att man tittar också manuellt på vad som händer. Det finns olika visualiseringsformer här. Här ser man hur sådana här bubblor. Och man kan också titta på vilka fraser som är vanligt förekommande i texten. Och på så sätt så kan man hitta upprepade formuleringar som upprepas i flera gånger. Det finns många fler funktioner i Voyan Tools, men det är egentligen det viktigaste är att man använder rätt stoppordlista så att verktyget förstår vilket språk som textkorpuset som man har laddat in är på. Och detta kan vara ett kraftfullt verktyg för att snabbt få en överblick över stora textmängder och kunna sammanfatta dem och kunna hitta olika betydelsebärande begrepp i dem.